Enkelt här för Ricardinho. Ja, det är mycket vackert spelat. Stora, stora ytor för Forsberg. Han skjuter därifrån. Och det är 1-0 för Malmö. Emil Forsberg gör 1-0 för Malmö i den 17:e minuten. Och sett i spelet så är det helt rättvist. Malmö har varit det bättre laget senaste 5-10 minuterna. Han fick bollen där ute till vänster och hade enorma ytor. Och har ju givetvis lite tur i att den där bollen tar på Kovac. Men det är klart att man ska ha tur också i en sån här match. Och Forsberg fortsätter att vara väldigt, väldigt viktig för Malmö. Ja, Thomas Pschickrylle inne på sin fjärde säsong i Sparta. Kommer från Sigma Olomouc. Ja, det här är riktigt bra! Och här sitter utjämningen! Och det kommer i den 22 minuten. Och det är spelaren som Malmö ju skulle se upp med så mycket, David Lafata. Ja, han gör en riktigt bra löpning där i mitten. Där är det ingen som har koll på honom. Det är en markeringsmiss i Malmöförsvaret. När han kan smyga upp där i den bortre delen och sätta utjämningen, David Lafata. Och han är ju på den också, Olsen. Men kan inte hindra den från att slinka in ändå. Ja, det var ju Lafin. Ado. Koncha, och den där skarvas vidare på ett bra sätt. Här är nu Tinnerholm. Spelar in i mitten till Thelin. Och Malmö tar ledningen på nytt. Och han fortsätter att vara en jättesuccévärvning. Isak Kiese Thelin. 27:e matchminuten. Ja, det där är så vackert. Framskarvat till Tinnerholm som spelas nätt inåt bakåt. Ja, det är Marcus Rosenberg som står för den där delikata skarvningen. Och uppmärksam också av Tinnerholm att hitta in till Thelin som bredsidar in på ett tillslag. Ja, det var nästan som att Malmö blev lite chockat när de gjorde 1-0. Har de återigen här nu i straffområdet. Försöker skaffa lite ut av Kikryl. Och returen i mål. Han gör sitt andra mål i matchen och utjämnar till 2-2. Och det har varit vid flera tillfällen där Malmöförsvaret inte har lyckats hålla koll på David Lafata. Och det straffas de för. Först Kikryl och returen ifrån Olsen rätt ut till Lafata. Och det är Horsbauer som står för inspelet från sidan där. Och Koncha hinner inte dit. Och Lafata. Dodgkall här nu till Matejowski. Ja, det kan bli ett nytt läge här och bollen kommer in i mitten. Och Kovac är där. Och Sparta har vänt på matchen. Ja, det är ett par mardrömsminuter för Malmö där de inte får bort bollen. Och Olsen återigen med en jätteräddning med en andra bollen rätt ut till Kovac. Ja, precis som tidigare
så gör Olsen en bra räddning, men kan inte göra någonting åt att returen kommer ut rätt till Kovac. Och det som såg så bra ut, en riktigt fin publiksiffra, är nu Horsbauer kommer farandes med gott om plats här ute till vänster. Leta mot den bortre delen och det är 4-2. Ja, och vi ser vem det är. Ja, det blir plötsligt väldigt öppet på vänstersidan. Och Horsbauer tittar upp där och har en sån bra vänsterfot. Och rapporten och alla planer måste ju inför matchen varit att man måste hålla koll på Lafata. Men det har inte funkat för Malmö idag och Lafata har gjort 3 stycken mål. Ja, det är ett vackert mål det här. Som kan väga mycket, mycket tungt i slutet.